Utfodring av renar har blivit allt vanligare inom renskötseln på grund av bland annat konkurrerande markanvändning och klimatförändringar. I ett Formas-finansierat doktorandprojekt på SLU undersöker Heidi Rautiainen de kort- och långsiktiga effekterna av utfodring på renars framtida förmåga att nyttja de naturliga betesmarkerna. I det här projektet vill vi ta reda på mer om de kort- och långsiktiga effekterna av utfodring med hjälp av kunskap och erfarenheter från renskötare i Sverige, men även i Finland där utfodring har varit praxis sedan 80-talet. För att undersöka effekterna av utfodring så har vi genomfört ett utfodringsförsök där syftet är att jämföra betesbeteendet mellan två grupper av renar. Den ena gruppen har blivit utfodrade i hägn under sin första levnadsvinter och den andra gruppen, kontrollgruppen, har varit frigående hela livet. Under sin andra levnadsvinter, vinter 2021, så har vi följt renarna med GPS-halsband och aktivitetsmätare för att noggrant följa hur de olika individerna rör sig i landskapet och hur de söker sin föda. Här förbereder Heidi Rautiainen och praktikantstudenten Elisa Iacona ett hägn där renar utrustade med rörelsedetektorer ska filmas. Vi filmar renarnas betesbeteende i hägnet för att kunna koppla ihop renarnas beteende med det data som samlas in i rörelsedetektorerna. På så vis kan vi i efterhand spåra renarnas beteende när de betar fritt på naturligt bete. Med hjälp av accelerationen så kan vi följa deras betesbeteende genom att titta på accelerationen. Till exempel när renen betar från marken så kan vi se en tydlig skillnad i den röda frekvensen av accelerationen. Här vägs renarna och utrustas med GPS-halsband och rörelsedetektorer. Vi bedömer även renarnas kroppshull. De första försöksgrupperna kommer att ge oss svar på om det är någon skillnad i betesbeteende på renarna som utfodras i hage eller fritt bete i skogen. Den här studien har genomförts i Sirkes och Stocke sameby. Målet med projektet är att undersöka hur utfodring påverkar renarnas rörelsemönster, betesbeteende, vikt och hull.